av och likt det vore. Om alla människor vore precis som han, är riktig man som allting kan. Han är fantastisk, väldigt elastisk. Han är alltid snäll, han är aldrig sarkastisk. Och han är stark som få, starkare än två. Han är unik och väldigt rik. Och Tore Gud, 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 och Tore Gud. Han hjälper gamla så de ej ramla. På tack blir vi från människor ansamla. Där det finns krig och svält slår han upp sitt tält. Då blir det bra på högst en dag. Han hjälper smådjur och matar rådjur. Och han gör saker ingen människa kan förstå ur. Han jagar onda män ut i framtiden. Han är av stål men luktar kol. Och Tore Gud, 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 och Tore Gud. Han skänker föda till alla svältande som inte fått någon gröda. Nobelpriset han får nästan varje år. Han är så bra, ja bra att ha. Han är en hjälte, ge bort sin hjälte. Om du skadat den där du med bilen välte. Och han är stor och stark.